Alice Bob. Nej, det kommer vi äntligen till integritet. Konfidentialitet, är var att Eva som sitter här emellan eller Bob inte ska kunna förstå informationen som skickas. Integriteten är att Eva inte ska kunna ändra på meddelandet som skickas utan att Bob märker det när han tar emot meddelandet. Och sättet man kan göra det, lägga på en tagg, lägga på lite information på slutet på meddelandet. Sen när Bob tar emot den så kollar han, ja, stämmer taggen? Ja, om den stämmer så är det förmodligen korrekt. Och ett naivt sätt är kanske bara att göra en checksumma. Och en checksumma ja, det kan man beräkna med hjälp av meddelandet M. Och, ja, visst, det funkar att räkna ut en checksumma av M och, och använda det som tagg. Men, om man sätter sig in i Evas situation nu. Hon skulle kunna byta ut meddelandet M och sen beräkna en ny checksumma och lägga till den som tagg. För att det här ska funka, man ska få riktig integritet, då måste man beräkna den här taggen med hjälp av någon hemlighet som Alice och Bob känner till men som Eva inte känner till. Och Det är precis så det funkar och det kallas för en message authentication code. Och en MAC då består av två algoritmer, en S som står för signera och en V som står för verifiera. Och signaturen här skapas med hjälp av nyckeln K och meddelandet M. Ta nyckeln K, meddelandet M, kör den genom signaturalgoritmen så får du ut taggen. Och När man verifierar då måste Bob ta alla tre. Han har nyckeln K, meddelandet M och taggen. Och Utifrån verifikationsalgoritmen får han ja, taggen stämmer eller nej, taggen stämmer inte. Och Eva här, som sitter emellan, känner inte till K så hon kan inte beräkna en giltig tagg hur mycket hon än försöker. Så om man skulle kombinera de här två skulle man inte att man skulle tänka sig kunna kryptera meddelandet M och sen räkna ut en tagg och lägga på här kan man se hur man kan beräkna en tagg, till exempel genom det här mönstret som påminner rätt så mycket om CBC Mode för blockkrypton som vi såg tidigare. Man har en funktion, man kan använda rätt så många olika funktioner men AS går alldeles utmärkt att använda här. Och Så tar du bara krypterar meddelandet M0 med nyckeln K och så tar du nästa meddelande M1, XOR meddelandet som man fick ut från M0. Här. Och Så gör du så hela vägen tills meddelandet är till slut och ut så får du ja, ett block. Men och man skulle kunna tänka sig att man bara använder de här 16 bytesen som en tagg. Och Det går att göra så, men det finns en särskild attack som går att utföra. Då. Och för att få skydda sig mot den här attacken måste man kryptera taggen en gång till med en annan nyckel, K1. Och Den här K1 måste vara oberoende val mot den första nyckeln K. Fördelen här, om du till exempel kör i till counter mode för att skapa kryptot. så kör du ECBC MAC med AES en gång till. Du använder bara AES till allting för att kryptera och för integriteten också. Så du kan skapa en väldigt liten och smidig implementation. Men den vanligaste är en annan som bygger på något som heter hash-funktion. En hash är som ett fingeravtryck av ett meddelande. Du skickar in ett meddelande M i den här hash-funktionen. Olika hash-funktioner kan vara till exempel MD5, SHA1 och det man vill ha med en hash-funktion är att du ska vara säker mot kollisioner. Om du skickar in ett meddelande M1 så får du ut en Digest. Om du skickar in ett annat meddelande M2 då vill du inte att man ska kunna få ut samma Digest. För om du kan hasha två stycken olika meddelanden och få ut samma dags, då har du uppstått en kollision. MD5 till exempel här är inte alls säkert mot kollisioner, så den rekommenderas inte att användas längre. Dessutom är antalet bitar, 128, inte så superstort. Det finns en, en generell attack som kallas för birthday attack, Det bygger på samma princip som att ha ett antal elever i ett klassrum. Så sannolikheten är rätt så stor att eh, två elever fyller år på samma dag. Trots att det finns 365 dagar, det krävs bara 23 elever för att sannolikheten ska vara 50 att två av, av dem fyller år på samma dag. Det är mycket färre antal elever än vad man tror. På samma sätt här, så är det mycket färre antal meddelanden som man skulle behöva prova och hascha här innan man hittar en kollision. Ungefär roten där just lägen. alltså är det 128 bitar stiges så blir det ungefär 2.64. SHO1 här är inte heller helt säkert. Här. vi 2.80, det var ju fortfarande mindre än 2.90. SHA 256 däremot är fortfarande lugn. För att använda hash som integritet, man kan tänka sig här, på många FTP-sajter så har du en fil och sen har du en checksumma som talar om vad checksumman är för den första filen. Om du till exempel har ett installationsprogram, login.inst för något otyckligt OS, så kanske det finns en fil som heter login.md5 som innehåller MD5-checksumman för den här första filen. Så det är typiskt när Alice ska ladda hem och installera det här programmet. Laddar Hon hem båda filerna, så kontrollerar hon att MD5-summan stämmer och sen installerar. hon. Men om en hacker attackerar FTP-sajten där filen ligger lagrade, då kan han byta ut den här login.inst och räkna ut en ny login.md5 baserad på sin hackade login.inst som kanske har en bakdörr. Det är inget problem för att han att räkna ut en ny MD5-summa. För att göra det här på ett säkert sätt, eh, antingen så kan man ha den här FTP som read only och hoppas att ingen kan hitta på något sätt att skriva till den här varian. Eller så skapar man en signerad variant som den här, hacken här borta inte kan skapa utan att känna till nyckeln som används för att signera. HMAC är en annan typ av sätt att skapa en sån här mac -tag. I hela det här blockschemat så skickar in nyckeln K, meddelandet M och Sen har den Ipad och Opad som du tar ex och nyckeln. Och H här är en Och Det kan vara olika här. Det kan vara till exempel MD5, det kan vara SHA1. I TLS så kanske man använder SHA1-96. Då trunkerar man de här. Man använder bara de första 96 bitarna och kastar bort resten. Och Det går bra det. Det försämrar inte säkerheten med HMAC. Det används till exempel av TLS och IPSEC. Genom att kombinera konfidentialitet och integritet så uppfyller man båda de här kraven. Man behöver alltså kryptera och man behöver lägga på en mac tag message authentication code. När man hittar på de här protokollen som används idag på internet så kände man inte riktigt till vad som var säkert och vad som inte var säkert. Man, man tänkte bara att ja, kryptering är det säkert. Men det finns lite olika sätt att göra det här och det rekommenderande är det översta. Först kryptera meddelandet som man vill skicka. Sen så beräknar man taggen på hela den här grå rutan och skickar taggen i klartext. Sen när Bob tar emot det är det första han gör är att verifiera att taggen stämmer. Om inte taggen stämmer, nej, då kastar han bara meddelandet. Försöker inte dekryptera det här överhuvudtaget. Ett annat sätt, det här används i SSH, en mac. Ja, det är ungefär som det rekommenderade sättet, men Skillnaden är att man räknar ut taggen på klartextmeddelandet istället för det krypterade blocket. Då helt plötsligt så har man skapat lite obskyr attack. Eva kommer kunna utföra en Chosen ciphertext attack. Hon kommer kunna välja olika kryptotexter som hon skickar iväg till Bob och så kommer Bob kontrollera taggen på alla de här kryptotexterna. Det allra sämsta sättet är att beräkna Macken först på klartextmeddelandet. Sen kryptera alltihopa, både meddelandet och mac-taggen. Anledningen till att det här är det sämsta sättet att man kan göra en så kallad Padding Oracle. Eftersom det här är blockkrypton det handlar om. Så om det sista blocket inte fyller ut alla sina 16 bytes, ja, då måste man fylla ut det med en Pad. Det sättet man brukar göra det heter PKCS, står för Public Key Cryptography Standard. Och nummer ett, version 1, version 1.5. Om man har paddat fyra stycken bytes, då lägger man till fyra stycken fyror på slutet. Det som Eva nu kan göra om det här till exempel är krypterat med CBC-mode, spelar ingen roll om det är AES eller Blowfish eller vad det är, men om bara det är cbc mod då kan hon gå in här och modifiera genom att göra XOR p och Hon vet fyrorna på slutet, säger vi. Den första byten som inte är padding. Och där kan hon också testa att göra XOR med alla möjliga värden. 255 av de försöken kommer hon få ett felmeddelande som är typ ”wrong pad”. Men på ett av dem så kommer hon få ett annat felmeddelande, typ ”wrong mac”. Då, då kommer padden att ha varit korrekt. Och Det hon i praktiken har gjort då är att hon har faktiskt gissat en byte av klartexten. Sen kan hon fortsätta gissa nästa byte genom att fortsätta hålla på att Och nästa och nästa och nästa. Hon kommer behöva göra 256 försök för varje byte i klartexten. Så det här är den allra sämsta makten är i krypt. Och tyvärr så används den, till exempel när man kör HTTP. Allra bästa är Encrypt Denmark. Men Det allra bästa är väl att använda en färdig sån här Authenticated Encryption Mode. Till exempel CCM, EAX eller GCM. Tror den här CCM till exempel, det var den som jag gillade, där du kan använda AS till allt. Du använder AS i Counter Mode för kryptering och du använder ECBC för att räkna ut Mac-taggen.